Men decemberöverenskommelsen är alltså egentligen Sverigedemokraternas fel då, om man ska säga i. Absolut, absolut. Så är det. Kan du inte bara svara på det? Hur finansieras invandring? Är det genom privata donatorer? Eller är det genom skattepengar? Det är självklart genom skattepengar. Och det kostar. Men då är det vänsterprogram med invandring. Då kommer frågan tillbaks. De här områdena som är helt dominerade av invandrare som ni kallar för entreprenörer. Varför blomstrar inte de mycket mer än område som består av bara svenskar? Frågeställningen är felaktigt formulerad. Ja, den beskrivning som Per Gahrton gör. Har inte Per Gahrton lämnat Miljöpartiet för övrigt? Jo, men han är ju ändå partiets grundare. Jo, men vad partiet är idag? Jo, men vadå? Alltså, anledningen till att ni inte samarbetar med Sverigedemokraterna är väl deras historia? Nej, det är den vision de har för Sverige. Okej. Okay. Så det innebär att du tycker att Miljöpartiets vision för Sverige med en okontrollerad invandring, med kostnader som skenar för migration, det är någonting som Moderaterna står bakom? Nej! I väsentlig mening ett mer neofascistiskt parti. Vad har du för källa på det? Vad har du för källa på att de är neofascister? Vad sa du? Vad har du för källa på det? Det säger till och med Mattias Karlsson. Säger Mattias Karlsson att SD är ett neofascistiskt parti? Som jag förstår det så skriver du i den första debattinlagan där då att decemberöverenskommelsen är en nödvändighet trots att den då innebär att vi får skattehöjningar och utbyggda bidragssystem och att den är regeringens budget och är mot jobb, välstånd och välfärd. Då undrar jag att decemberöverenskommelsen legitimerar ju regeringens politik. Ja. Den line of thought som så att säga du beskriver här nu, det är ju den som alltid anförs mot decemberöverenskommelsen. Problemet är att den bygger på en felaktig premiss. För premissen för hela decemberöverenskommelsen är att den parlamentariska ordningen har satts ur spel genom att Sverigedemokraterna röstade på två budgetar samtidigt. Så om jag ska förstå dig rätt så vill du frikoppla problematiken med Sverigedemokraterna, med kraterna med decemberöverenskommelsen. De har inte med vartannat att göra. Nej, de har bara med varandra att göra så tillvida att det var Sverigedemokraterna som röstade på två budgetar samtidigt. Så det är den enda kopplingen. Okej, okay, men decemberöverenskommelsen är alltså egentligen Sverigedemokraternas fel då, om man ska säga i. Absolut, absolut. Så är det tveklöst. Ja, men varför är det så viktigt att inte prata med Sverigedemokraterna? Vi bara leker med tanken att Moderaterna skulle säga så här. Nu tycker vi att man borde diskutera med Sverigedemokraterna. Det som då skulle hända, det är att kanske så skulle KD så att säga acceptera det. Men Folkpartiet och Centern skulle definitivt utan reservation säga det kan ni glömma. Och sen så skulle de på dagen upplösa alliansen. På dagen. Och den sprickan skulle aldrig... Det skulle ta väldigt lång tid innan den sprickan läker. Jag tror att vi skulle prata om... decennier. Men då skulle det ändå ha tydliggjorts att svensk politik handlar bara om en fråga. Nej, men det är just det som är problemet. För Moderaternas vidkommande så är migrationsfrågan en av många frågor. För Moderaternas vidkommande så är inte migrationsfrågan en
så säga, det är inte en på liv och död fråga. Alltså vi, men det är på liv och död för Folkpartiet och Centern, menar du? Ja, för Centern är ju tveklöst på liv och död. Om jag bara för att återgå, de ökade kostnaderna för migrationen. Det är ju stora utgifter för staten som måste finansieras med skattehöjningar. Alltså legitimerar ni en vänsterpolitik genom denna invandring? Ja, alltså jag tycker inte att det är en vänsterpolitik att Sverige har ett flyktingmottagande. Nej, men berätta för mig då, hur finansieras denna invandring? Är det genom privata pengar eller är det genom skattepengar? Alltså så här, man måste skilja på ett par saker. Om man tar så att säga det svenska systemet i sin helhet, eller man säger så här, om man tar, ja, nej, men om man kan tar, inte bara svara på det. Hur finansieras invandring? Är det genom privata donatorer eller är det genom skattepengar? Det är självklart genom skattepengar och det så att säga det kostar. Men då är det vänsterprogram med invandring. Nej. Därför att om du jämför till exempel Sverige och Danmark eller Sverige och Finland, så kan man ju konstatera det att det har gått väsentligt bättre för Sverige än vad det har gjort för Finland och Danmark de senaste 10 åren. Alltså väsentligt bättre ekonomiskt. Och det är trots att Sverige har haft västvärldens i särklass mest generösa migrationspolitik. Men det där är ju ingen som tror på det där. Alltså, nej, men vadå ingen som... Det är ett objektivt faktum. Alltså, det är väl inte ett objektivt faktum? Det är lika objektivt faktum som att jorden är rund. Ja, men vilket område bor du i själv? Ja, jag bor i Täby kommun med genomsnittlig andelen utlandsfödda. Men varför flyttar du inte till Rinkeby då? Men varför skulle jag göra det för? Jag ja, men det går ju så himla bra för Sverige när vi tar emot så mycket invandrare. Ja, men nu blandar du ihop päron och äpplen. Det gör väl alltså, inte. Du säger att tack vare invandringen så går det väldigt bra för Sverige. Men själv väljer du att bo i ett område som inte har så mycket invandrare som Rinkeby. Ekonomiskt, om vi tittar på makroekonomin, alltså Sverige i sin helhet, så är vi i behov av ökad invandring. Om det är nu så att flyktinginvandrare eller invandrare generellt sett är väldigt mycket entreprenörer, som många borgerliga debattörer säger. Mm. Varför blomstrar inte Tensta och Rinkeby då? Ja, alltså nu jag tycker att liksom så här, du gör en kraftig förenkling av problemet. Det gör väl inte, jag ställer en fråga som du ska svara på. Varför blomstrar inte Rinkeby-Tensta? Ja, alltså Rinkeby-Tensta blomstrar inte därför att det är ett utanförskapsområde. Ja, men de är ju entreprenörer som kommer hit enligt vad du säger. Det går bra för Sverige tack vare invandrarna. Ja, men så här. Om du går in på SCB och tittar på deras arbetskraftsbarometer, arbetskraftsundersökning, och tittar på hur många utrikesfödda är sysselsatta, hur många utrikesfödda går till jobbet och jobbar, då kan man se så här att det är 800 000 av dem som gör det. Och de 800 000 jobbar dessutom i genomsnitt fler timmar per vecka än vad den etniska svensken gör. Ja, men vad är detta? Etniska svenskar? Var har du fått det ifrån? Det finns ju inga etniska svenskar ju. Eller finns det etniska svenskar? Ja, det anser jag. Hur definierar du det? Det är svårt att dra en exakt definitionsmässig gräns för en etnicitet. Det innebär inte att inte finns några gränser överhuvudtaget. Nej, just det. Fredrik Reinfeldt blev väldigt kritiserad när han började prata om etniska svenskar mitt i livet. Det är ett begrepp som man inte får lov att använda tydligen. Ja, jag använder det. Jag använder det hela tiden. Men om det nu är så att vi har ju en demokrati, för hela din andemening är om att prata om att vi ska hedra det demokratiska systemet, så är den första meningen i grundlagen
all makt utgår ifrån folket. Mm. Om det finns ett svenskt folk, då är det ju svenskarna som har rösträtt i Sverige, folket i bestämd form. Då borde inte invandrarna ha rösträtt i Sverige. Ja, fast det där är ju en semantisk, alltså så här, oavsett om du gör den semantiska tolkningen, så är, så säga, vi antar att du semantiskt har rätt, så är det inte andemeningen i grundlagen. Andemeningen i grundlagen är att folket utgörs av de som äger medborgarskap i Sverige. Och medborgarskapstanken är inte knuten till etnicitet. Men då får du ju problem i andra änden. Därför att då måste vi bara prata om medborgarskap. Då kan ju inte du göra skillnad på etniska svenskar som du säger då är i arbetsmarknaden och invandrare eller utrikesfödda. Då är det ingen skillnad, utan då är det medborgarskapet som bestämmer om du är folket, svenska folket eller inte. Du kan inte bara använda begreppen hur du vill när det passar dina syften. Jo, det kan jag precis göra, och jag kan berätta varför jag kan göra det. Jo, därför att när jag pratar om etnicitet så är det en deskriptiv egenskap. Problemet är det att då vill du å ena sidan berätta att när det gäller svensk demokrati och i den faktiska meningen, för det står all makt utgår från folket. I den meningen så ska vi acceptera att vem som helst kan bli svensk, bara de kan få ett papper där det står att de är svenska. Sen kommer de in i Sverige. Sen kommer de in i Sverige. Kan bli svensk medborgare. Mm. Ja. Så kommer de in i Sverige. Och så blir det då så att vissa inte lyckas skapa sig ett jobb. Då är det helt plötsligt tal om att vi har icke-svenska svenskar. Det blir så rörigt och så otydligt. Det blir rörigt och det blir otydligt. Men saker kring, alltså så här, politik är inte enkelt. Men tillbaka till min fråga. Om nu invandrarna som kommer är entreprenörer, varför blomstrar inte dessa så kallade utanförskapsområden som har så mycket entreprenörer? Nej, men alltså så här, jag klassificerar inte människor som folk på det sättet, utan jag menar ju på att en individ är man måste se alla som individer. Det går inte att säga att alla utrikesfödda är antingen entreprenörer eller inte entreprenörer. Ja, men det är ju det ni säger. Ni säger att invandrare är entreprenörer. I statistisk mening, ja. Mer än svenska då? Ja, i statistisk mening är de det. Ja, men då kommer frågan tillbaks. De här områdena som är helt dominerade av invandrare som ni kallar för entreprenörer. Varför blomstrar inte de mycket mer än område som består av bara svenskar? Återigen, det är inte så att du kan liksom, alltså så här, du det där, det är en falsk logik. Du bygger så här, frågeställningen är felaktigt formulerad. Men vänta nu, vad säger du? Menar du, vill du misstänkliggöra mig för att jag ställer en fråga? Jag menar inte att misstänkliggöra dig. Du säger att jag ställer en falsk fråga eftersom jag frågar om logiken i ditt resonemang. Jag angriper inte dig. Jag säger så här att resonemanget bakom, eller så säga, logiken bakom frågeställningen, premissen för frågeställningen, är felaktig. Jag menar inte att misstänkliggöra dig. Berätta vad det är som är felaktigt. Vad sa du? Vad är det som är felaktigt? Jo, det som är felaktigt är antagandet att alla utrikesfödda är så att säga en homogen grupp. Du som har sagt att invandrarna har en högre grad av entreprenörskap än vad de etniska svenskarna har. Och då frågar jag dig, varför inte helt invandringsdominerade område mer blomstrande än helt etniskt svenska områden? Jo, för att när jag säger att invandrare generellt sett i statistisk mening är mer entreprenöriella, då säger inte jag att alla
invandrare är entreprenöriella. Det finns också icke-entreprenöriella invandrare, precis som det finns entreprenöriella svenskar. Och de har råkat hamna på samma ställe då? Med det. Ja, och det är ju den så att säga själv, det är både logiskt och empiriskt ställt bortom all rimlig tvivel. Men om jag ska få ihop din logik här nu, så menar du att de här områdena där det bara bor invandrare, det är undantagen i den stora invandrargruppen. Istället är de invandrare som bor i blandade områden, det stora flertalet, de är flest. Ja. Och det är de som, där är i princip alla entreprenörer då, eftersom de har... Nej, alla är inte entreprenörer. Det måste ju vara så, för att de måste ju väga upp att i de här utanförskapsområdena så bor det inga entreprenörer. Men det är klart att det bor vissa entreprenörer. Jo, men då måste ju procentsatsen utav de som inte bor i ett utanförskapsområde då måste ju de vara fruktansvärt duktiga entreprenörer. Allihop i princip. Nej. Men då går det inte ihop. Då går det inte ihop. Jo, det går visst ihop. Alltså, det är bara att jag uppfattar att du så att säga talar i absoluter här. Alltså, jag... Det är väl du som pratar i absoluter. Du säger att invandrare har högre entreprenörskapen var svenskar, det är väl ett absolut påstående. Nej, men alltså, det var lika säkert som att jorden, som att solen går upp varje morgon, sa du. Nej, men det går inte att ifrågasätta. Det var väl det mest tvärsäkra vi har sagt idag. Om vi tar antalet entreprenörer av de som är födda i Sverige och så dividerar vi det antalet som är födda i Sverige, då får du en procentandel entreprenörer. Om du tar antalet entreprenörer som är utrikesfödda och dividerar det på antalet utrikesfödda, ja, då får du på samma sätt entreprenörskvoten för utrikesfödda. Entreprenörskvoten för utrikesfödda är högre än den för inrikesfödda. Alltså är utrikesfödda i större omfattning entreprenörer än inrikesfödda. Ja, men det är jättebra. Då har vi inga integrationsproblem. Varför är inte alla bolagsstyrelser fulla med utrikesfödda invandrare? Varför är inte alla företag, alla, överallt borde det finnas jätteframgångsrika invandrare? Varför skulle det vara invandrare på alla topppositioner? Ja, men de är liksom så fruktansvärt duktiga och har sånt entreprenörskap. Nej, men bara för att man är entreprenör så innebär inte, alltså bara för att en viss gruppering i samhället är entreprenörer i större utsträckning än en annan gruppering, så innebär inte det att det i genomsnitt är det liksom är mycket bättre än alla andra. Alltså du fäster för stor vikt vid det faktum att utrikesfödda är mer entreprenöriella än vad som. Men ändå är det lönsamt med invandring till Sverige? Det finns ju viss invandring som är otvetydigt lönsam och det finns viss invandring som är otvetydigt inte lönsam. Men tar man invandring som fenomen så är det ekonomiskt lönsamt. Den har Sverige har varit alldeles för generösa med så att säga, icke-lönsam invandring i termer av till exempel anhörig invandring utan försörjningskrav. Alltså att vi har, ja. Ja, men det är ju ditt parti som har gjort att den har exploderat, den invandringen. Det är ju din partiledare som har gjort att det har exploderat. Alltså, det håller inte jag med om. Alltså, vi har alltid varit för skärpta försörjningskrav på anhöriginvandringen. Men uppgörelsen med Miljöpartiet förnekade att den har lett till en invandringsexplosion. Men alltså, den har ingenting med anhöriginvandringen att göra. Anhöriginvandringen har helt utanför den. Nej, men vänta nu.
Anhöriginvandringen är väl en konsekvens av hur stor invandringen är. Du kan inte särskilja de två. Nej, det är, jo, alltså det kan man. Vi kan ha, men det är klart att det finns ett samband också. Mm. Just det. Så men, då har ju invandringen under Fredrik Reinfeldts styre ökat. Men hur menar du att överenskommelsen med Miljöpartiet ökade invandringen? Vad i den överenskommelsen är det som ökade invandringen, menar du? Ja, invandringen har ju de facto ökat år efter år. Vad har det med den överenskommelsen att göra? Hur är det kopplat till överenskommelsen med Miljöpartiet? Vad är din förklaring på att invandringen ökat? Är det som... Nej, men du hävdade det. Jag menar att det är en felaktig beskrivning. Okej, så invandringen har ingenting att göra med regeringens politik och regeringens signaler. Invandringen är ett naturfenomen som kommer till Sverige vad vi än gör. Då får du förklara varför inte Finland har lika mycket invandrare som Sverige. Nej, men absolut. Men du sa så här att till följd av uppgörelsen med Miljöpartiet så har invandringen i Sverige exploderat. Det var vad du sa. Mm. Eller misstolkade jag dig? Nej. Men det, ska jag behöva förklara det för dig? Förnekar du det? Jag förnekar det. Du förnekar att det finns ingenting med Miljöpartiets migrationsuppgörelse som har gjort att invandringen ökat i Sverige? Ytterst marginellt. Är du seriös med detta? Ja, och jag skulle vilja höra att du berättar vad det är som har varit en faktor som i den överenskommelsen som har inneburit att invandringen har ökat. Okej, om vi säger så här, att den överenskommelsen inte hade kommit till stånd, då hade invandringen varit lika stor. Ja. Så att invandringen är en naturlag helt oberoende av politiska beslut? Nej, det är inte vad jag säger. Okej, men varför har Sverige så mycket mer invandrare än Danmark och Finland då? Ja, men det är en annan fråga. Det är väl inte en annan fråga? Jo, det är en annan fråga. För du säger att det är just den överenskommelsen som innebär att vi har fått en ökad invandring. Jag tycker det är så konstigt att du spelar okunnig om detta. För att målet med den överenskommelsen var att stänga ute Sverigedemokraterna från inflytande. Och Sverigedemokraternas ville ha inflytande i minskad invandring. Ja. Och sen har vi i verkligheten haft en invandring som i princip har accelererat. Mm. Då kan du inte gärna säga att någonting med den överenskommelsen att göra. Den överenskommelsen innebar inte att systemet blev generösare. Tvärtom, menar jag. Men nu är du återigen... Alltså, du pratar om semantik. Semantiska skillnader. Jo, det gjorde du i början utav ett samtal. Det här är ju bara semantik. Alltså, verkligheten har ju invandringen accelererat. Och du säger att Moderaternas uppgörelse med Miljöpartiet gjorde Sveriges invandringspolitik strängare. Alltså, du är inte trovärdig. Alltså, hade vi inte haft någon överenskommelse, utan vi hade haft samma regler som vi hade före överenskommelsen, så hade vi haft fler utrikesfödda i Sverige. Det är min absoluta övertygelse. Men det är konstigt ändå, för att Miljöpartiet är ju för en obegränsad invandring. Precis som Fredrik Reinfeldt var som ordförande i MUF. Nej, det var inte. Jo. Nej. MUF föreslog fri invandring på 90-talet. Ja, men man föreslog inte fri bidragsinvandring. Nej, men det är ju det som svensk invandring är. Det är ju fri bidragsinvandring. Inte fri, den är alldeles för generös. Det är jag den första att hålla med om. Ja, men varför tar ni inte då samtala med Sverigedemokraterna som vill göra de här reglerna mindre, som du kallar, generösa? I synen på Sverigedemokraterna så kommer vi inte samarbeta med dem av samma skäl som vi kommer samarbeta med Vänsterpartiet. Så det är ett parti som har en vision på Sverige som går starkt emot. Det här är bara semantik det också.
För Vänsterpartiet, nej. Varför är ni så mot Vänsterpartiet? Alltså Miljöpartiet är ju lika mycket ett kommunistiskt parti. De är ju också ett parti som utgår, alltså deras grundare Per Gahrton säger att Miljöpartiet tillkom som en produkt av 68-vänsterns, att de här bokstavspartierna inte fick så många röster som det var tänkt. Alltså startade vi Miljöpartiet. Det är ju ett parti som har sin grogrund i ren kommunism och kulturmarxism. Och det är tydligen okej att göra det upp med ett sånt parti. Nej, men jag håller inte med om din beskrivning. Vad är det du inte håller med om? Jag håller inte med om att Miljöpartiet är det parti, den beskrivning som Per Gahrton gör. Har inte Per Gahrton lämnat Miljöpartiet för övrigt? Jo, men han är ju ändå partiets grundare. Jo, men vad partiet är idag? Jo, men vadå? Alltså anledningen till att ni inte samarbetar med Sverigedemokraterna är väl deras historia? Nej, det är den vision de har för Sverige. Okej, så det innebär att du tycker att Miljöpartiets vision för Sverige med en okontrollerad invandring, med ett kostnader som skenar för migration, det är någonting som Moderaterna står bakom? Nej! Men varför inte? Ni gör ju upp med dem. Men Sverigedemokraternas vision om att begränsa invandringen tycker ni är förkastlig? Nej, men det här. I sakfrågor så tycker partier olika. Och ibland så kan det till och med vara så att Moderaterna och Vänsterpartiet tycker samma sak i en sakfråga. Men om man tar värderingsmässiga inriktningen på politiken... Mm. Så menar jag att gapet mellan Miljöpartiet och Moderaterna är mindre än det mellan Moderaterna och Sverigedemokraterna. Det innebär att ni driver en mycket mer kulturmarxistisk kommunistisk politik. Nej, då har du fått missuppfattat. Det har jag väl inte. Ni gör ju upp med ett kulturmarxistiskt parti. Ja, men alltså så här... Ni är beredda, lyssna här. Sverigedemokraterna driver konservativa frågor. Vad sa du? Nej, det är i väsentlig mening ett mer neofascistiskt parti. Vad har du för källa på det? Vad har du för källa på att de är neofascister? Vad sa du? Vad har du för källa på att de är? Det säger till och med Mattias Karlsson. Säger Mattias Karlsson att SD är ett neofascistiskt parti? Han säger att han har aktiva... medlemmar i partistyrelsen som är neofascister. Det här är ju vad Socialdemokraterna säger. Det här är Henrik Arnstads ord som du använder. Det är Expos ord som du använder. Ta avstånd från kommunism. Självklart. Varför samarbetar du då med kommunister? Varför använder du kommunistisk retorik? Men nu måste jag varför använder du kommunistisk retorik? Det gör jag inte. Det är du som har missförstått. Det är du som säger att SD är ett neofascistiskt parti. Det är ju kommunister som säger det. Nu måste jag avsluta samtalet. Okay. Miljöpartiet är ett kulturmarxistiskt och kommunistiskt parti. Varför samarbetar ni med dem? Nu lägger jag på luren. Ja, men kan du inte bara svara på frågan? Nej, tack så mycket för samtalet.